Varsågod. Vem har ju fått det av? Va? En hemlig beundrare står det på, Hedda. Vem kan det vara ifrån? Va? Vem kan det vara ifrån? Hedda. Nej, inte pappret. Hej. Hej, det för något. Det är från Mikro, Hedda. Vad gott, va? Vad det mumsigt. Ska vi se vad det är mer. Vänta. Titta. Oj, vad gott. Åh, vad massa godis. Va? Hedda. Hedda. Sitt. Sitt. Vad mycket smaskigt, va? Vad säger man då? Säg tack. Tack. Bra, duktig Hedda.